Nu rustar vi upp, bygger ut och moderniserar. För att vi ska nå våra klimatmål behöver transportsystemet ställas om så att mer gods kan fraktas med tåg. Idag är järnvägen hårt belastad och det är trångt på spåren. Därför bygger vi en järnväg som har plats för fler, längre och tyngre tåg. Sträckan mellan Hallsberg och Degerön har stor betydelse för godstransporterna både inom Sverige och till och från andra länder i Europa. Utbyggnaden är indelad i 6 etapper och sträckan genom Hallsberg är den tredje som blir klar. Här har vi byggt en helt ny järnvägsanläggning med nästan 4 km dubbelspår och 19 nya växlar. Det har tagit över 10 år från planering till färdig anläggning. Växlarna i filmen byggde vi under 100 timmars intensivt dygnet runt arbete. De förbinder nu Västra stambanan med det nya godsstråket genom Bergslagen. Med dem kan vi växla tåg som kör i 100 km i timmen. Vi får snabbt undan godstågen och ökar flödet i trafiken. När vi leder tågen neråt mot Motala avlastar vi Västra stambanan. För att få plats med de nya spåren har vi flyttat Västra Storgatan några meter söderut. Och för att skydda mot buller har vi byggt 2 km bullerplank, bytt ut omkring 2000 fönster i 275 fastigheter och bullerskyddat uteplatser vid 250 fastigheter. För att göra den nya bullervallen trevligare passade vi på att plantera drygt 50 000 blomsterlökar. När utbyggnaden av dubbelspår Hallsberg-Degerön är klar har vi byggt omkring 5 mil järnväg och minst lika mycket väg. Och vi har byggt ut Hallsbergs godsbangård för upp till 1000 meter långa tåg. Då har vi också byggt 2 tunnlar, den längsta 2,4 km lång, ett 30-tal broar, nya gång- och cykelvägar och bullerskyddat nästan 500 fastigheter. När vi är klara har vi också lagt sista biten i järnvägspusslet som gör att vi har dubbelspår ända ner till kontinenten. Ett viktigt steg i omställningen till mer hållbara transporter.